Jag hade menat så. Ja, nu funkar det inte va? Nu vart det bättre va? Jag vet inte. Ja, jag hoppas det. Ja, fan jag köpte en jävligt dyr mix. Okej. Nu är vi alltså uppe i Gällivare. Så Gällivare. Ska cykla idag faktiskt. Tack med cykeln ända upp. Det känns bra. Viktor bak i kameran. Ni har sett han väldigt många gånger. Bak i kameran faktiskt. Jag bara bak i. Han var min högra hand väldigt länge. Jävligt fryser nu. Och vi ska ändå få bada idag. Hur tänker du där? Ja, jag har faktiskt badat i noll i morse. Utan mig? Ja, och jag tänkte faktiskt på det. Bara undrar om jag ska bara, men jag orkar inte vänta. Jag vill ju dra nu. Taskigt. Ja, faktiskt. Men du sov ju ändå till. Hade du ringt iväg? Hade du kommit upp? Ja, ja. Tack. Det är kickbike-handtag. Det är färg. Passar med kedjan. Alltså jag måste säga att jag är faktiskt lite nervös för att cykla idag. Var är din gyro? Den är ju här. Den är i sladdform. Alla andra kör med gyro men inte du. Men jag är inte som alla andra. Ska den vara så där eller? Är det rätt nu? Den ser inte rätt, tror du det? Ja. Men kolla här då. Vi kan ju låta den falla in. Ja, det är tur. Sådär. Nu! Jävlar. Nej. Glömde jag tack. Han kan cykla men han är inte bra på att skruva. Vad ska man säga? Det är avsnitt 3 det här nu. Tänkte ni ska få se. Nej, jag vet inte vad ni ska få se idag faktiskt. Jag har ingen aning. Kanske mygg och myror. Mygg och myror, men jag tror vi har myggen. Mygg och myror. Oj, shit. Två minuter för att dra på och syre. Vad är det där? Ska den vara så? Nej. Eller har den bara åkt nu? Den har åkt. Då blir det katastrof. Då blir det katastrof. Jag vill ha en bult eller två. Eller tre. Två vill jag ha, gärna tack. Ja, men jävla gaff. 1000 skruvar för fan. Ser du, tre händer som jobbar. Tre händer för en typ. Nice. Nej men som sagt, jag är uppe i Gällivare. Jag kanske sa det att jag... Det är fan härifrån jag kommer. Född och uppvuxen, här startade jag min cykelkarriär. Så att... Var fan började vi cykla, Viktor? På gatan. Men nu har vi ett litet compound utanför Gällivare. Jo. Nej, så det känns kul att vara hemma. Om ni har några bra tips på det här med pedaler, vilket håll, hur lär man sig snabbast, något bra system att komma ihåg. Hörru, det där blir det där rätt? Ja men vadå, jag vet. När kedjan går dit, då drar man mot i bakhjulet. Men cykeln måste vara upp och ner då. Ja, men fan kan jag komma ihåg det nu. Jag menar, jag glömmer alltid bort om man har bra system. Så drar man åt det. Går in med något skit i bilen. Så Gällivare ett litet mysigt samhälle i de norrländska skogarna. Bara skog och berg runt omkring oss. Uppvuxen, född i naturen. Har format mig till den jag är idag. Jag litar på Viktor. Jag tänkte nu för er som undrar nu. Elof Lind, vars fan är han? Vars håller han hus? Elof, var är du? Var håller du hus? Berätta. Vi alla funderar var du är. Elof. Tja, David. Jag är i Skövde och ska faktiskt på konsert nu. Min mor och far spelar i en stor konsert som heter Sara-kören. Pappa ska spela lite gitarr och mamma ska sjunga i kören. Så det ska bli askul. Jag har med mig Johanna här som sitter och håller i kameran. Min kära sambo. Det är typ det. Imorgon så ska vi faktiskt upp till Örebro och lämna av en cykelram hos Skata Sweden. Grabbarna där och rackartygarna också där och de ska köra som en show och vi ska testa och hoppa lite på deras airbag. Det blir fett. Det blir nog i nästa vlogg efter den här. Typ så. Så det är därför jag inte är med i Gällivare och liksom hoppa med dig där uppe David. Men jag hoppas att det är en grym cykellag och att vi ses snart. Eller jag vet att vi ses snart. Så långt. Nu har inte David kommit ut ännu. Eller han var ju ute, han gick in. Så nu tar jag en cykel och far härifrån. Kan du få någon slant för den? Har jag råd att köpa lite bensin och det? Eller ett par lampor med till bilen. Och så luktar gott när David kommer in i bilen. Fan, räcker det om jag har dem på 1080 eller? Ja. 4K, det är onödvändigt. Du har 4K där, så är det... Jag berättade som nyss att jag tänkte ta din cykel och sälja den. Det är faktiskt helt okej. Okay. Om jag... Du har ett baksäte, vet du. Tjena! Är du redo? Vad fan höll jag på med? Så det var så roligt att jag hört att den luktar tall. Jag visar en tall snart. Luktar inte tall? Det luktar inte tall. Hittar du några tallar att lukta på då? För det är naturfolk så jag hoppas inte jag tar fel. Jag hoppas det här är en tall. Luktar som min dockgrej i bilen då? Min poppy. Ja, fast inte lika starkt.
Eller vi kan diskutera det. Det luktar kanske väldigt, väldigt mycket tall. Alltså jag kanske aldrig luktat så där mycket tall. Tall? Ja, konstgjord tall. Så att det är en tall. Välkommen. Så nu är vi alltså framme i vårt stora compound, krogen i skogen, skogshotell. Vi har Viktor, vi har Hugo, som är crew. Vem är vi då? Mitt crew. Kusin och broder. Viktor, vem fan vill beskriva dig då? Fan vet jag, vi har väl alltid varit här tillsammans. Vi har varit kompisar, jag vet inte hur länge. Cyklat hela jävla, väldigt länge, säkert 15 år tillsammans. Försöker komma ikapp hans skäggväxt. Jag behöver det för din skäggväxt, Viktor. Du har alltid med mig i skogen. Kallt och mörkt och snöigt. Ja jävlar, vilken kämpe alltså. Jag förstår inte att du har orkat med mig. Har ni sett någon mygg eller? Man brukar ju märka att de kläcks när det har varit varmt och så typ regnar. Och sen, ja, det är bra, vi har nog med mygg så vi kan faktiskt vänta med dem lite grann. Ibland har det faktiskt varit så mycket mygg så när man andas in mygg. Så här har vi lite, det är ändå ganska rejält hopp ändå. Så har vi fått till ett tillhopp och tillhopp. Massa jävla sand. Okej, hur länge tror du det tar? 10 sekunder. Ja, som sagt, vår lilla sand valley, sandgång har rasat ihop varje år. Så vi brukar inte skotta upp det där. Antingen är vi jävligt lat, ta en jävla tid. Jag tror, som ni säger här, kolla sanden här. Nu den fyller igen. Vilket har varit blött. Precis, oftast har det alltid regnat här så det har blivit ganska packat så det är lätt att slibba. Nu ser ni, får vi skotta. Men inget händer. Kanske för att jag inte kastar nog långt upp. Kolla vad snyggt den. Fan, zooma in på det här. Det ser ut som en jävla sandvattenfall. Oh my god. Det är det snyggaste jag sett. Det där kommer göra hela jävla videon. Det kommer som vara så här intro till hela våran turné. Sandfallet kallar vi det. Ja, men det är det jag menar, vi skottar bara mitt en gång. Och om David kör i kanten här, då får vi bra klipp. Ett jävligt bra klipp. Och jag behöver få fokusera nu. Träffa en väldigt smal gång. Yeah. Är du redo? Alltså fan, jag är lite nervös när man inte har cyklat så jävla mycket. Nej, men jag är alltid nervös. Då känner man blir mest nervös bara för att man sätter allt som press på sig själv. Man är såhär, fan jag måste alltid göra jävla trick. Alltså. Ingen förväntning, va? Jag ska inte göra något, jag ska bäst hoppa. Första hoppet, det blir en backflip. Du brukar alltid uppvärma med det. Nej. Jag har det. Annars får du gå hem. Men det kan ju inte bli en standard att jag alltid ska värma upp med en backflip. Det gjorde du alltid förr. Victor har alltid varit den där jävla personen som har kommit med de här dumma idéer. Så jag cyklar upp, vi börjar på 5 meter, 7. Han bara, fan David, jag är inte nöjd för att hoppa 10. Mitt alltså var det 10. Bra. Fan David, du borde hoppa ner över en, eller hoppa från en bro. La en ramp i en bro. Där, nere det klippet har vi, också. Helvete, jävla dum idé. Det får du visa. Ja. Och så, men det är det bästa hoppet, det här när jag hoppar i skidbacke. Jag vet inte vems det idé det var, det kan ha varit min, men... Ja, vi slet upp rampen, släpp ut elverk. Mitt i natten. Kommer upp och bara shit, jag inser det finns ingen landning här, jag kan inte landa. Men nu har vi slitit i flera timmar så nu är det bara att göra det. Knepedalar. Jag landade på det bästa sättet jag kunde. Hade jag landat på rygg så hade jag knäckt ryggen. Hade jag landat bra med cykeln så hade jag ju knäckt handlederna. Fullt med myror. Vet du vad, vi är mördare. Vi går alltid på myror när vi går upp här då. Ja. Jag vet att ni förväntar den bakom men jag måste tyvärr säga nej. Jag vet att jag brukar vara tokig och vi vill ha ju mycket tokiga saker men vill faktiskt vara ändå ganska smart också. Jag känner väl på den säkra sidan. Det var första hoppet, jag blev ingen bakåtvolt men jävligt, det var skönt, kul som fan. Jag glömde upp mig igen med ordentligt. Ja, men alla gnäller på det, jag tycker de var spännande. Här kunde ramla då. Ja, men det ska jag inte. Det tog jävla tid för han. Han fokuserar. Han ska nog göra en flip tror jag. Det var lite svårt att få med det där, men... Fick du med den där då? Jag tror inte det. Nej. Det är så här jag får göra med David. Jag får springa om han kommer emot mig. Så jag måste ha lite så här... Har jag inte fart i benen, då blir jag överkörd. Ah!
vad shit! Nej, jag kör ute för mattan. Jaha. Pappa! Nej, de sitter i alla fall. Vad gör du, David? Ja, alltså, jag är helt nöjd. Alltså, de sitter bra. Ja, den där driftiga nu som fan, men... Alltså, jag är jävligt nervös, måste jag säga. Men de sitter skitbra. Så att jag är helt nöjd sådär. Jag hade bara velat få tillhopp efter. Så jag gör en bakvolt. Så jag ett nytt trick här. Kanske får se en 360 där. Sen. Och en backflip här. Nej, jag måste faktiskt göra en 360 där. Backflip här. Jag tror inte det är så många som kan det här. Nej, men det kan du. Om ni funderar över lite ostabila klipp så har vi lite problem med våran stabilisator. Men om batteriet är slut eller vad som har hänt. Som jag sa, nu blir det en bakåtvolt och en 360 tailwhip. Woo! Hej! En vecka då har vi visat sina berömda Superman C-Club. De brukar vara så jävla. Helvete! Hörru, hur tänker du där då? Det ser ju jättefarligt ut. Jag tänker för mycket. Jag blir jävligt besviken. Jag tycker jag är som en vanlig cykel med platt. Det blir ingen så här, cykeln är inte så här då. Nej, jag är fan livrädd alltså. Cykeln... Ja, jag är livrädd så bara... Så står jag där uppe och tänker att fan du missar sadeln och så är det jag gör precis. Du har gjort det förut. Cykeln är platt nu. Släng den bara rakt ut. Ah, tryck med handen det. Bara. Då blir det bra. Ska jag berätta en dålig sak? Ja. Jag råkade åt knappen så jag ändrade till fotoläget. Det har varit en bild istället. Va? Skojar du med mig? Nej. Måste jag göra om det? Ja. Fick du med det? Då måste det bli bättre. Måste jag göra om det. En slow motion, du skojar med mig. Vad sa du? Jag hade inte gått upp. Den var bra också. Tack Victor. Tack för peppen. Åh shit. Jag slutade tro på mig själv totalt. Nu får du komma i båda bastun och hoppa i sjön sen. Därför är jag vänner ung. En sån där liten grej var så stor. Åh fy fan vad skönt. Nu tycker jag vi far och hoppar i... Tutta el på bastun och hoppa i sjön. Åh fy fan vad skönt. Okej, vi har som sagt att vi har en policy att vi får inte bada bastu förrän vi hoppar i sjön. Bara för att verka lite hårda så vill vi ändå påpeka att isen gick för 4 dagar sedan. Så det är inte så jävla skönt. Det är faktiskt snö kvar alltså. Men det ser ju jävligt skönt ut. Det är en nollen sommar. Då sätter jag oss här och så här lugnt då. Det gick bra idag cykla hörru. Jag vill inte prata mer, jag tycker det är skitkallt. Give me five här. Det gick bra idag. Nu ser jag bubblor. Jag sitter och väntar med Hugo. Hoppa i Hugo så gör vi dealen då. Okej, okay. Det var del 3. Jag vet inte riktigt vad det handlar om, men vi har cyklat och bara fortsätter visa oss själv. Så det känns lite som att vi fått in lite variation i alla fall vad som sker. Så att jajamän, nu känner jag att vi är värden bastu. Men vi har faktiskt en deal nu här. Hugo, vi gör ju väldigt mycket isbad. Så han, vi badade isvatten, isvak för, och kom fram till en deal att han får låna mitt PlayStation om han sitter i vattnet i, om han doppar sig. Så han doppar sig lite halvt så han fick låna det halvt. Men nu har vi gjort en till deal, det är faktiskt jävligt kallt så att om han nu sitter en minut så får han mitt PlayStation PS4. Jag tycker det är skönt när jag får sitta med mig själv. Upp till 3 minuter nu. Akta att det skägget fryser fast. Vad ska vi se? Där ute är det doppet, där kittar jag bara borta hit. En minut har vi sagt nu. Vänta, oj, stopp.
En minut har vi sagt nu så får han mitt PS4. Sätt dig! Andas ut. 10 sekunder nu. Kom igen. Och så doppar du dig innan du sticker. Nej. Tänk dig en minut då. Bara en minut. Nej! Ja, spring och hämta. Han springer hämta grejer. Vad hade han? U-båt. Peter Badsen. Hemmabyggd. Vi åker eller? Är du båten? Ja. Hemmabyggd. Då var det kallt och fint. Ah! Woo! Det bränner! Okej, det var alltså del 3. Vi glömde än en gång göra ett avslut. Vilket jävla lys. Hur som helst, det var del 3. Vi glömde än en gång göra ett avslut. Men det är helt okej. Nästa del, vad det jag vill säga, kommer alltså handla om en show vi gjorde före det här. Som egentligen skulle komma ut före det här. Show från Skövde. Från Skövde var det. Det är alltså nästa avsnitt. Med 3 grymma cyklister. Ja men skitbra. Nej, fan. Okej, hur som helst. Gilla, dela, prenumerera. Fermentera. Kommentera, fermentera. Ja. Precis.